لێر کوانش کە دایما ئەمە زێڕەکان دەفرۆشین زۆربەی عیاری 21 زێری عیاری 8 دەشمانیە زێری سپی ئەوە دێتن عیاری 24کەش زێری خامە ئەوە ناکرێتە ئیش ئیلاگەیەک لە خۆی بکڕی بە سێبی کە بە قالب دەتانی بیباتۆ مالی چکە ئەو زێرە خامە نابتە ئیش نەرمە. پیشەکەمان پیشەیەکی جوانە بەڵام زیاتر لە ڕووی پیشەگەریەوە لە کۆنەوە ئافرەت بەشداریەکەی کەمتر بووە لە دروستکردنی زێردا بەڵام لە شاری هەولێردا ئافرەتی ئەوەندە بەڕێز و باشمان هەبووە کە لە پاڵ مێردەکەیەوە لە ماڵەوە لە حیم و دروستکردنی گۆبەرۆک و قایش و کۆمەڵی ستایلی زێری کردو ئێستا لە ژیاندا نەماوە خوددا عەفوی بکە. Amşen bejin ergiz okre farka kayıt gel ergizin deverendi çünkü despik hayva danzda teta dürüst biten yani çet biten peşter du hayvan se hayva du set gel deverendi. نسبة نرجس أوكرا في صلاة كما هذا وربري شكيمة بس داخل أوكرا يو كما بس أو هاي قال لك جوانا يو جوانا نرجس أوكرا بو كردستان عام تجتنا ما عرضه كي بس أغلبه بهافليرة تجتنا بسرعة دولة ناقشان والسعرويش قال لك بوش يعني سياحة 5000 تجتنا. Jag är här, jag har haft min butik i 10 år så att i år har jag hittat lite nya saker sådär. De har ju gjort om lite på mässan så att vi har hittat, vi går i nya gångar kan man säga. Förut gick man alltid till en och samma sådär lite så man visste var de fanns. Men nu har det ändrat sig lite så att då hittar vi också lite nytt. Några små grejer har jag nog hittat som kan vara ja, som kan nog bli bra. Jag heter Kristina Nordin Kumtell och jobbar för Boxing Bag som är vårt egna företag. Vi har ställt ut på Formex i 16 år, 2 gånger per år. För oss är Formex väldigt, väldigt viktigt. Det är Nordens största inredningsmässa. Så för oss är det givetvis att vi måste finnas på plats och visa upp våra produkter. Träffa fantastiska kunder och ja, vi har haft riktigt bra, måste jag säga. Vi är jättetacksamma för att Formex finns.